baby. Hej! Hej då. Hej, förlåt för att jag är sen. Perfekt timing. Hon är ju jättesöt ju! Hon är 17 år. Jag är 17 år då? Jag vet inte om hon är 17, hon är fan inte mycket äldre än mig. Hon verkar se snäll. Men kärlek har ingen ålder. Jag har inga paket med mig. Men vi firar lilljul för att, ja du vet, Eddie ska ju till sin mamma. Nej men herregud vad pin, jag trodde vi skulle fika på din mamma. Det är pågående pedofili här för fan, och ni bara tycker det är okej eller vad? Självklart inte. Men det är så mycket fördomar om ålder och sex hela tiden. Ja, men kanske för att det är olagligt att ligga med folk som är under 15. Och att gamlingar inte liksom kan ligga med dem. Jaha, så vi gamlingar, vi kan inte ligga runt lite då eller? Ligga runt? Jag ska tala om för dig att sexlivet är som bäst efter sex. Okej, fräscht samtalsämne. Ja, det här är min familj. Det här är vi Danny och Big Kardashian. Hej. Och Eddie Osborn har du träffat. Ja, exakt. Säg Eddie. Står du ner? Ja. Vem är Eddie Osborn?